positionen. Svingar vidare för Backström. Och så är det en brottningsmatch som pågår bakom Vemvilainen. Och nu blir det irriterat på flera håll i samband med det där. Ja, det är Bertilsson som är involverad i originalbråket tillsammans med Salomäki, va? Upprinnelsen till att det nu är irriterat på flera håll var den interna uppgörelsen mellan Salomäki och Bertilsson. Ja, bakom mål krokar i varandra i tidigare skede här. Är de redan igång där bakom mål och kastar Bertilsson ner Salomäki. Salomäki är ju annars en spelare som kommer ta sig in under skinnet på sina motspelare. En dubbelutvisning. Salomäki, Bertilsson. Och Bertilsson är ju också en, känner vi till som tidigare, en tuff spelare.